Extremt barnförbjuden, så lyssna gärna med vuxna. Ja, jag kommer från underjorden. Ni menar det sett under bordet. Jag har en otrolig godhet. När tjejerna vet, då blir man fett het. Det är jag som är snuskis. Ja, jag kommer som en buskis. En rapida luskis. Jag kommer, jag kommer. Min mamma är min fru. Det spelar ingen roll för polisen. De har fått bud. Jag budar, jag skjuter, jag krukar ut. Utan jag har en himla tur i livet. Det är inte bara så lätt när man inte beter sig efter ett etikett. Ögfinnar är läckar. En sättar. När jag flyttar mina läppar från din bröst till din musa. Kallar mig Medusa. One take. Nej, jag inte har någon jävla smyskräck. Det är för mättad i rock. Jag är så jävla berusad. Oj då, jag ligger händerna på dina ben. Kan du finna mig vart som är? Det är perfekt. Ja. Jag ser en individa efter min raket. Som jag gick in till gjorde av SpaceX. Tid och vinner jag inte tar barn. Utan jag tar min hus. Dam. Men då mår hon bli med. Eller bara rakt på utan kondom i. Barnen, ni kan komma fram nu.